Men nu har jag Gabriel Foss här som är, passar bra i temat också. Ja, därför du har skrivit en viktig bok, tror jag, för många. Äntligen. Stämmer bra. Det är verkligen sådär, oh, nu. Och då berättade du att du var, eller du beskriver hur du berättade att du var homosexuell. Exakt, uppvuxen i en kristen kyrka. Mm. Och sen så kom jag på att jag var homosexuell och hela den resan. Mm. Och jag tror att sådana här berättelser är viktiga, för att det är många som du blir kontaktad av som inte vågar. Mm. Vad säger du till dem? Det var lite så det började, att det var folk ute i landet som skrev till mig. Och då kände jag liksom något slags litet ansvar att skriva min berättelse. Mm. För jag hade inte tänkt att berätta från början. Mm. Men alltså det som har varit problematiken för mig har varit att det jag upplevt i kyrkan har varit att det har varit ganska tyst. Mm. Man har inte pratat om det. Man har liksom inte existerat. Mm. Och det är det jag också upplever när folk skriver till mig. Att de känner att, vem är jag? Var är jag? Liksom. Sen har vi ju den här hemska berättelsen som upprört oss alla. Med Roy och Håkan som satt här för 2 dagar sedan och berättade om en präst som vägrade att viga. Precis. Och det tog ju väldigt hårt. Mm. Och efter det började de här trakasserierna. Så att kyrkan har en viktig uppgift. Verkligen viktig. Mm. Och jag menar, kyrkan ska ju proklamera kärleksbudskapet. Mm. Så det är det som de ska vara i grunden för. Du är längtan efter barn. Hur gör man då om man är gay och vill ha barn? Du har bestämt dig för att du vill det. Ja, det har jag gjort. Ja. Det finns ju en massa olika varianter. Ja. Alltså för mig, min mamma har alltid varit otroligt viktig för mig. Mm. Så att i en drömvärld för mig vore det att liksom skaffa barn tillsammans med någon kvinna som jag tycker om. Mm. Och sen så formar man sin egen lilla familj. Mm. Är du på väg att göra det? Ja, vi får se om jag hittar någon bra mamma. Härligt. Ja, du får komma hit och berätta då. Det finns många sätt idag att bilda familj på. Mm. Kören som vi har bakom oss här, som vi snart ska få lyssna till, One Voice, den har du haft med dig, inte sedan du var bebis som jag sa. Nej. Det var du som fyllde 40. Det var jag som fyllde 40, men det är en lång tid, 20 år som kören är. Ja, stämmer bra. Vi har upplevt otroligt. Så hela mitt vuxna liv har jag tillbringat med det här gänget. Uh-huh. Och vi har gjort jättemycket roliga saker tillsammans. Det här gänget är många fler. Nej, den här kören är vi bara. Sen har jag jättestora körer också. Ja, för jag har lyssnat till dig när det var 1000 eller 2000 människor. Ja, det är du kan sjunga gospel. Ja. Det är en annan kör. Ja. Så det här är en riktigt tajt och fin kör. Ja, det här är den lilla kören. Mm. Mm. Vad betyder det för dig? Alltså det betyder dels att sjunga med ett gäng som man har sjungit med i 20 år är fantastiskt, för att det är ens bästa vänner. Mm. Men sen musik, jag kan inte leva utan musik. Det är bara glädje rakt igenom. Så är det så härligt med kör, för man kan ju bara vara en i mängden också och vara så viktig ändå. Exakt. Du, ni ska framföra en låt som man nästan måste säga någonting om, för det är ju ett fenomen faktiskt. Mm. Happy heter låten, alla har nog hört den. Pharrell Williams som gjorde den här, ja. I november 2013 så började det. Och sen har det, jag fick en siffra här nu på YouTube, 222 miljoner gånger på YouTube. Ja, det är helt vansinnigt. Men det är någonting magiskt med den här låten. Ja. Och det som är grejen också, som jag sa, musik är glädje. Och den här låten är liksom glädje rakt igenom. Och det är det man vill känna när man sjunger. Så att han har lyckats på alla komponenter. Och sen har det gjort massor med covers. Ja. Och vi ska kolla lite på ett hopklipp och sen ska vi få höra på din härliga kör. Spännande. Och med det så får ni faktiskt avsluta den här säsongen. Jag vill passa på att tacka alla tittare så mycket som har följt oss. Ni är många och ni blir bara fler. Och ni ska fortsätta följa oss naturligtvis tillbaka i höst. Vi har haft jättekul. Jag har en fantastisk redaktion och ett gäng bakom mig här. Annars hade inte det här gått. Nu slutar vi och jag önskar alla en trevlig sommar. Men först ska vi kolla på det här fenomenet. Så här såg det ut. What I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a
can go to space with the air like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy up alone if you feel like a room without a roof. Because I'm happy up alone if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy up alone if you know what happiness is to you. Because I'm happy up alone if you feel like that's what you wanna do. You come at news talking this and that. I should probably warn you, I'll be just fine. Yeah, no offense to you, don't waste your time. Here's why, because I'm happy. I'm alone if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. I'm alone if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. I'm alone if you know what happiness is to you. Because I'm too high. Happy. Bring me down. Care nothing. Happy. Bring me down. Tell you now. Happy. Bring me down. Care nothing. Happy. Happy. Me happy. Down. Happy. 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 Care nothing. Happy. Tack så mycket.